Ja, då har vi kommit till dag 33 i construction. Nu ska de åka och hämta kakelplattor hemma hos oss. Det är bäst jag åker hem då. Här har vi borrat ett hål en meter för långt ner. Börjar hända lite grejer. Känns fortfarande inte som det har hänt något på 2 veckor, men alla regler uppe. All eldragen, det är uppkopplat för lite lampor. Inte alla väggdelar som sitter stenhårt, men det kom väl. Det sitter en trappa där, eller stege, vad ni nu vill kalla det. Disken är som sagt här. Gjort hål för lite kablar och grejer. Ja, här ska vi in med en fläkt och hänga lite lampor och börja kakla. Här har vi börjat gipsa upp och förstärka hyllplanen. Ja, så är det.